Ellen! Hvordan var det? Var det lidt vanskeligt, så hvor langt er afstand? Dansk politi får et våben mere. Senere i år der bliver betjente i tre af landets politikredse bevæbnet med strømpistoler i hverdagen som et pilotprojekt de næste to år. Let's go! I flere af vores nabolande bruger politiet allerede strømpistoler. Blandt andet her i Sverige, hvor vi i dag skal følge, hvordan betjente bliver uddannet i at bruge strømpistolen, som på svensk hedder el-chokvåben, forkortet ECV. Du må ikke skyde i nærheden og hjertet. Løb dig til boks! Det er jo ikke ufarligt at bruge strømpistolen. Hvorfor ikke bruge de våben, I forvejen har, som I kender konsekvensen af? Her får du svaret på, hvordan strømpistolen bliver brugt i Sverige, og hvor livsfarlig den har været der. När vi övar med vapnen så skjuter man iväg pilar och i värsta fall så kan man få dem i ögonen om man siktar fel. Så därför har vi skyddsglasögon på oss för att undvika skador på ögonen. Mottag. Bra, vi ställer upp för visitation igen. Och det är så här den ser ut, TC7. Där går 50.000 volt genom strömpistolen. Där kan ge stöd direkt från pistolen och via avfyra kovertråd med en nåle för innan. Her vil strømspændingen cirka svare til den, der er i elektriske hegn. Det er smertefuldt, og den ramte person bliver imens lammet af at miste kontrol over sine muskler. Så er det den her lille pilen, som åker ind i kroppen og gør så, at den fastnar med de her hullingerne, som er. Så når jeg starter den, så kommer det även upp två laservisare. Så jeg har en grön, en pluspol og så den röda en minuspol. Så om jeg skulle avfyra den nu, så er det der pilerne kommer träffa. Man strävar efter att få mellan 23 och 30 cm mellan den gröna och den röda pricken. Det blir bäst effekt på kroppen. För när jag avfyrat så kommer strömmen gå mellan pilarna som sitter i kroppen. Och är det för lite avstånd så påverkas inte nervsystemet av elen. Och ni som har ordnat ECV:erna kan bara ta fram dem och rikta dem ner så vi kan se att övningskassetter är. Och ingen kniv eller någonting? Nej. Nej. Jo, kniv har jag faktiskt här, men den sitter fast på bältet. Ja. Fast du inte kan förväxla den någonting. Nej. Och 2-2, så ordnar ECV:en för bärande i tjänst. De svenska betjente blir upplärda i att skud från strömpistolen kan påverka hjärterytmen hos den där blir ramt. Säkerhet som ställare fungerar. Så den gröna områdena, det är det optimala för punkterna på kroppen att träffa. Så nära hjärtat till exempel, huvud där vi kan skada på ögon och så vidare. Och även genitalier undviker vi att sikta på. Skal lade dem med nogle kassetterne. For at undgå alvorlige skader må de ikke bruge strømpistolen mod gravide, ældre, børn og personer med funktionsnedsættelse. Og ser at den regner op til 5 sekunder, og derefter slutter den. Erfarenheden fra andre politibetjente siger, at når du engang har blevet taset, så ikke mere, ikke en anden gang. Pepperspray måske. I forhold til hvor ondt det gør. Det betjente hos Københavns Vestegns Politi og to andre politikredse, der skal teste strømpistolen i Danmark i to år. Dansk politi har de her våben og magtmidler til rådighed. Men Rigspolitiet oplyser til os, at de vil undersøge, om strømpistolen kan gøre deeskalering mere sikker og bruges til at pacificere en gerningsmand på afstand. Vi ska köra lite mikroscenario. Ni står där ni står nu. Kan röra er lite fram och tillbaka. Men agiter, ni vill inte följa med. Ja, varsågod då. Från polisen. De flesta övningarna, där laddar de bara små skjuter med strömpistolen. Men senare så är det en som kommer till att iföra sig det här utstyr. Och så får betjenten en möjlighet för att avfyra strömpistolen mot en person. Men det är så här att om du inte följer med så kommer jag använda ECV:n på dig. Og hvad er vigtigt, de husker på, når man står med strømpistolen? Når vi er ganske nære, og gerningsmanden ikke har noget tilliggende eller noget i hænderne, så kan det være optimalt at anvende ECV'en for at få kontrol på situationen. Men skal de ikke være ret aggressive, før at man har lov til at bruge den? Exakt, det er en forudsætning, at om vi skal indgribe mod, ikke gør som vi siger. Om personen följer med och gör som vi säger så har vi ingen nytta av att använda ECV:n. Sista varningen nu. Om du inte lägger dig ner så kommer jag. Nej. Hel. Uddannelsen här varar 2 dagar och innehåller både övningar och teori där gennemgår om de må bruge strømpistolen eller ej. For eksempel må den ikke bruges mod personer der er i nærheden af brandfarlige væsker som benzin. For så sker det her.
Har du prøvet selv at blive skudt med pile? Nej. Myndigheten har besluttet at vi ikke skal använda oss av en riktig avfyrning så att säga med pilar. Men det vi testar på utbildningen är att vi får starta den med en så kallad drivstöt. Och så kan man känna på sin handsempel eller på benet så att man kan känna hur det känns att få elen på sig. Så jag tänker att jag ska visa nu. Kan du märka något igenom handsken nu? Så själva smärtan blir samma och effekten blir likadan. Men vi har handskar på oss för att undvika den skadan när vi testar det. Okej. Okay. Så då testar jag. Sådär, känns det till. Svider lite i handen och det sticker till. Men sen så går det över ganska snabbt igen. Jag har spurt om jag måtte få lov att pröva att bli stött med strömpistolen, men det måtte jag inte. Det byter nu, skifta. Sverige har i 2 år haft en försöksordning med strömpistoler, innan de beslutade att tillföra den till betjentens utrustning. Gjorde som du sa! För satan gör det gott! Jag syns det är mycket gott att det svenska politiet kan bruka den här. Vi har väntat på det. Har du haft någon situationer för nyligen där du hade tänkt här kunde jag ha brukt strömpistolen? Ja. Vad var det? Den person där har brukt mycket narkotika. Inte lösnat på när vi ser att han ska läsa ner. Lägg dig ner nu! Lägg dig ner! Då måste vi bruka lite pepperspray och bli lite slåskamp. Når man bruger den her pepperspray, der findes der en risiko, at du kontaminerer dig selv eller din kollega. Og hvis vi havde haft en ECV, så havde den situation måske lidt nemmere. Læg dig ned! Kom man til skade, eller kom I til skade i den situation? Nej, der? Nej. Okay. Så I klarede jer egentlig. Mm. Men hvorfor havde det så været rarere med strømpistolen? Vi havde måske ikke behøvet til at tage tag i den her person. Ikke bruge den pepperspray. Og når man tager en person og begynder til at trække, der er der en risiko, at den person bliver skadet. Eller mig. Vi kan markere ind i lægenheden op. En evaluering af den svenske forsøgsordning har vist, at strømpistolen virkede deeskalerende. Mikke, den polisen. Mikke, hvor er lægget? Hvor er det med dig? Ja. Kniv på bordet, kniv på bordet. Mikke, luta dig tillbaks. Luta dig tillbaks. Vad? Så Micke, ta det lugnt. Vi ska hjälpa dig. Fram andra handen. Strömpistolen blev i försöksperioden flera betjentes foretrukne vapen framför pepperspray och knibbel. Men är det så för att I är för dåliga till konflikthantering att I har brug för en strömpistol? Det handlar ju mer om att ju mer alternativ vi har att använda oss av, desto bättre för våra poliser blir att kunna agera på ett säkert sätt. Men kunde man så inte lika så gott ha 2 dagar med verbal konflikthantering framför ännu ett vapen man kan bruka? Absolut, men i många fall med polisen så lyssnar folk inte vad vi säger. Och då blir nästa alternativ att behöva använda våld för att få kontroll på situationen helt enkelt. Studier visar att skud från strömpistolen i sig själv inte dräper, men att de kan ha allvarliga konsekvenser för helbred i få och särskilda tillfällen. Forskere fra Danmark og Holland fremhæver, at der mangler flere videnskabelige studier for at kunne vurdere risikoen for skade. Det er jo ikke ufarligt at bruge strømpistolen, og studierne slår ikke præcis fast, hvor dødelig den er. Mm. Hvorfor ikke bruge de våben, I forvejen har, som I kender konsekvensen af? Vi forsøger altid at anvende så lidt vold som muligt i vores indgribende. Så ECV'en bliver den lægste niveau af vold, vi kan anvende. Og har vi ikke ECV'en, så kanske vi måste använda skjutvapen istället. Och då ser vi hellre att man kan använda ECV:n och riskera då att man kanske får lite mindre skador än att behöva använda skjutvapen och få permanenta skador och i värsta fall avlida. Kollegorna kommer få komma in en och en. Sen kommer de få avfyra mot mig som agerar som gärningsman. Sitter den överallt nu? Jag vill helst inte få den på mig. I hele forsøgsperioden i Sverige blev strømpistolen trukket 626 gange. Interviewsvar fra betjente indikerede, at der havde været situationer, hvor de før ville have brugt et skydevåben. Men nu trak strømpistolen. Der var ingen dødsfald eller alvorlige skader blandt de ramte personer. Hvordan var det?
Det er lidt svært at se, der ryger laserpunkt. Der er ikke nogen rekyl, som for at skyde våben. Det er nødvendigt at prøve. For det er stor forskel med at skyde på tavlen over der, og skyde på en person, der bevæger sig. Føler du dig klar til at kunne skyde ude i virkeligheden nu? Ja, det tror jeg. Jeg ved ikke, hvis en dag mere har det gjort, at man føler sig mere sikker. Men politiarbejdet er det samme. Det er kun, at vi har et nyt værktøj. Så jeg føler mig sikker med den her. Så er uddannelsen overstået, og alle 12 betjente de bestod i dag, så i morgen kan de gå ud og bruge strømpistolen. I Danmark kommer betjentene i forsøgsordningen til at have strømpistolen i deres bælte fra efteråret 2024. Så følg med. Tak fordi du så den her video, og husk at abonnere på vores kanal.